förmiddag och mycket välkomna till den allra sista VM-dagen här i Falun. En strålande skidag igen. Ett par minusgrader, solen skiner och massor av folk strömmar till. 38 olika nationers flaggor ska hissas nu här igen på Riksskidstadion för sista elfte dagen på detta VM. Vi tänkte att ni skulle få vara med inledningsvis på den här lilla ceremonin. Svenska flaggans paradmarsch kommer att blåsa sin näverlur utav Hans Flykt. Det var den sista flaggceremonin under detta skid-VM. Och utav de där 38 flaggorna så har vi bara sett 9 stycken kvällstid nere på Stora torget i Falun under de här prisceremonierna. Den svenska har ännu inte behövt användas tyvärr. Nej, sista chans idag, herrarnas 5 mil. Och räkna med att vårt största svenska medaljhopp, Torgny Mogren, kommer att få ett enormt stöd ut med VM-spåren idag. Så här vid lägerelden är det många som föredrar att tillbringa en 5 mil, och det är väl kanske det allra skönaste sättet. Vid elden med en macka, med en mugg choklad och med åkarna som kommer alldeles in till. Visst är det här härligt, Örjan? Ja, det är underbart. Man kan inte få bättre förhållande för en 5 mil. Vi står här vid, som ni ser här nere, 4-kilometersskylten och ska ge er lite extra tider. Det kanske behövs om det blir riktigt spännande. Blir det en spännande 5 mil, tror du? Ja, vi hoppas ju på det. Det är ett par grader kallt här ute och väldigt fina förhållanden. Jag pratar precis med svenska gänget här och de tror att man får till skidorna bra. Det behövs säkert, för det blir tuff konkurrens. Och banan är perfekt. Den ligger som ett salsgolf framför oss. Ja, man kan ju tänka sig kanske att det blir lite glatt i spåren när solen värmer på vissa ställen, men det kommer inte att vara några problem, tror jag. Vad har du för favorit idag? Som svensk kan vi väl hoppas på att Dali och Ulvang är lite slitna då efter många fina lopp här. Och att Mogren har laddat batterierna. Jag tror Smirnoff blev farlig. Han åkte inte stafetten utan låg hemma i förläggningen och käkade pasta istället. Italienarna De Solt blir ju livsfarlig. Får inte glömma bort Vanzetta heller, som ingen pratar om. Var trea i OS förra året. Och sen har vi då Mühlegg från Tyskland, som är en mycket duktig fristidsåkare. Bra att du sa det här med Mühlegg. Johan Mühlegg från Tyskland, alltså en ny bekantskap i skidspåren. En mycket duktig fristidsåkare. Honom ska ni få träffa nu. 54, Johan. 54. 22 år alt, 80 kilo schwer, 1,83 meter groß. Der Steckbrief des Johan Mühlegg. Der Langlaufhoffnung in deutschen Landen. Seine Spezialität ist das Skating. Den Schlittschuhschritt beherrscht er wie kein anderer deutscher Läufer. Besser als Jochen Behle. Individualisten sind sie beide. Mühlegg arbeitet zielstrebig an seinem Aufstieg in die Langlaufelite. Der Ostallgäuer war bereits im vergangenen Jahr Weltklasse, schnupperte sogar an einer Medaille. Beim 50-Kilometer-Lauf von Lessecie lag er 5 Kilometer vor dem Ziel noch auf Platz 3. Dann stürzte Mühlegg, rappelte sich wieder auf und erkämpfte am Ende Platz 7. Beweis für seinen unbändigen Willen. Er kämpft, auch wenn er mal nicht so gut drauf ist. Bei den deutschen Meisterschaften Anfang Februar in Oberwiesenthal verlor Mühlegg über 15 Kilometer gegen den Lokalmatador Janko Neuber. Mit dem weichen Schnee war der schwere Athlet nicht so gut zurechtgekommen. Und auch hier in Falun musste Mühlegg zunächst eine bittere Schlappe wegstecken. Grippegeschwächt hechelte er beim 10-Kilometer-Lauf im klassischen Stil über die Ziellinie,
war mit fast 2 Minuten Rückstand im 15 Kilometer Verfolgungsrennen am Mittwoch eigentlich chancenlos. 2 Tage später lief er die drittbeste Zeit. Nur Deli und Smirnov waren schneller. In einem Einzelrennen hätte das für Milek Bronze bedeutet. So überholte er 27 Vorderleute, spurtete von Rang 44 auf Platz 17 und genoss anschließend das Medieninteresse. Trainer Zipfel über seinen größten Hoffnungsträger. Als erstes einmal ist der Johann Mülek ein sehr, sehr ehrgeiziger Läufer. Ein Läufer, der es nicht scheut, hohe Umfänge im Training zu gehen. Der, was die Intensität anbelangt, sparsam damit umgeht, sie aber im Wettkampf, in Wettkampfleistungen umsetzen kann. Der Johann hat sehr spät angefangen mit dem Langlauf, mit 13 Jahren. Ist da eigentlich was, was er nicht erreichen kann, dadurch, dass er recht spät in den Sport eingestiegen ist? Er hat einen großen Vorteil dadurch, neben einem vielleicht ein bisschen Nachteil, kann man aber wettmachen. Vorteil besteht darin, dass er an Trainingsalter, man spricht also die Jahre, die ich trainiere, dass er noch viel vor sich hat. Andere, die mit 7 Jahren im Hochleistungssport in der Ausdauerdisziplin beginnen, sind auch mental früher verbraucht. Und er hat die Möglichkeit des Hochleistungsalters eines Ausdauersportlers zu erreichen. Das ist also bei 25 bis 35 Jahren liegt, was man hier auch bei der Weltmeisterschaft sehen kann. Ein kleiner Nachteil besteht vielleicht darin, dass er im koordinativen Bereich in dem guten Lernalter etwas verpasst hat, aber er macht das wett, indem er versucht, im Technikbereich sich zu verbessern, schauen, wo er Mängel hat und da dann aber auch konzentriert und zielstrebig daran arbeitet, wie dieses ja eigentlich in der klassischen Technik. Schwierig wird es für ihn auch von Körpergröße und seinem Gewicht, wenn die Spuren etwas weich, verschlagen oder bei 0-Grad-Bedingungen, wo es auch mit dem Wachs etwas Problem gibt, zu laufen. Aber das kommt mit der Jahre, dann mit der Routine, mit den Kilometern. Und das kriegt er rein, weil er möchte das. Und da sehe ich eigentlich keine Probleme. Er beherrscht schon sehr, sehr viel. Talent, Trainingsfleiß, Ausdauer und Energie. All dies sind Attribute, die hoffen lassen. Hoffen auf einen deutschen Langläufer, dem der Sprung nach ganz oben gelingen könnte. Tysklands stora hopp, Johan Mühlegg. Det finns många outsiders idag, så att säga. Ganska öppen 5 mil. Ja, det är det. Men det är många namn som nämns ju överhuvudtaget. Och inte minst då förstås norrmännen. Men vid sidan av Björn Dæhlie, Vegard Ulvang och de andra norska suveränerna så är det idag senior-VM-debut för unge Thomas Alsgaard. 20-åring som är flerfaldig juniorvärldsmästare och som hemma i Norge kanske anses som den allra största framtidsmannen. På en hotellbalkong i italienska Alperna, strax före VM, pågår ett spel mellan gammal och ung i det norska laget. Christen Kjeldahl från guldstafettlaget i Albertville mot Thomas Alsgaard, den som många i Norge tror kommer att bli störst av dem alla. Thomas Alsgaard vann allt i junior-VM för 2 år sedan, förlorade mot vår egen Mattias Fredriksson där förra året, men har sedan dess tagit ett rejält steg framåt. Han har varit 4 som bäst i världscupen i år, kom 2 i norska mästerskapen efter Dæhlie på 15 km fritt. Och få åkare har en så bra teknik. Han åker lika bra i fritt som i klassiskt. Vad har du till exempel lärt dig av Björn och Vegard då? Nej, jag har lärt mycket om att vara förnuftig och hur man kanske bör träna i förbindelse med viktiga konkurrenser. Hur då till exempel? Nej, det är väldigt flinkt att ta det med ro och så få väldigt mycket överskudd för viktiga mästerskap. Att inte låta sig jagas på och ha för bråttom. Ja. Och ta det lugnt, ja. Det är viktigt. Mm. Du nämns ju då som den nya norska stjärnan. Kanske nummer 3 i Norge nu. Hur är det i ett land som Norge där förväntningarna och kraven på skidåkarna är väldigt höga? Nej, jag ser inte på mig själv som en framtida skistjärna i Norge. Prövar att ta 1 år av gången och så får vi se hur det går. Det är väldigt vanskligt att spå någon framtid. Men är det särskilt tufft att vara en ung lovande skidåkare i ett land som Norge?
Ja, akkurat nå så er det det. For det er veldig vanskelig for de som har vært junior og blir senior å slå seg til på noe lag i senior da. Og just nu også når det går så bra for norsk skidåkning. Ja. Er forventningene ekstra høye? Ja, det blir jo det selvfølgelig etter alle gullmedaljene i OL i fjor så. Er det sånt du kjenner av også? Nei, egentlig ikke. Jeg føler ikke at jeg har noe press på meg. Han tok med to partier i går. Han ligger helst lite lågt, Thomas Alsgaard. Gunde, vilka är dina namn idag? Ja, jag tippar kanske lite mer med hjärtat. Jag säger Smirnoff, men jag tror han har en stor chans tack vare att han har vilat nu från stafetten. Och han har fått, som Örjan sa här, varit hemma på förläggningen och ätit massa pasta och kolhydrater. Och verkligen proppa i sig så han ska hålla för 5 mil. Annars har han väl inte gjort någon sån här riktiga fina 5 milar just Smirnoff, utan han trivs lite bättre på kortare distanserna. Men du har fler namn också. Ja, det har jag. Och jag har på min tipplista tippat faktiskt då Daly som tvåa. Och sen tippade jag Mogren på tredje plats. Sen hade jag då, outsider hade jag faktiskt Johan Mühlegg. Och vi får se på Thomas Alsgaard här hur det räcker till också. Hur måste svenskarna, Torgny Mogren kanske i första hand, gå ut idag för att hänga med? Ja, för Torgnys del så de lopparna åkte riktigt bra, så han har aldrig varit så där riktigt långt efter från början och sen kommer på slutet, utan han har varit med från början och det tycker jag han ska försöka vara med idag också. Jag skulle inte vilja se att han var mer än 15, max 20 sekunder efter någon gång för att han kunde ha någonting med det i slutändan att göra. Nu har väl Torgny kanske haft större fördel av att det hade fortsatt snöa och blivit lite löst, men jag tror Torgny behärskar det här också, det är inte för tur tar de det, men de andra kanske hade hellre vilja ha så här och nu har de fått det. Det blir ju en fantastisk fin avslutning det här. Solen skiner och perfekt. Några minusgrader på sin höjd. Ja, vilket VM. Det är ju fantastiskt. Det är ju precis så bra det kan bli det här egentligen. Ja. Men du, vilket VM vi upplevde också i Val d'Isère. Ja, det var, jag kommer jag väl ihåg fortfarande. Och speciellt då jag fick stryk just på 5 milen avtagen Mogren. Mm. Och 4 svenskar den gången bland de 8 bästa. Men Mogren, han blev världsmästare då. Strålande lopp mot ett sålt och mot en blivande guldmedaljör. Vi vågar nog säga det. Torgny Mogren, nu har han 50 meter kvar till mål och 50 meter kvar till VM-guldet, vän Torgny. Han tittar på det sålt, han tittar på publiken. Det sålt vinkar och Mogren går i mål på 2.03.31.04. Och vilken härlig syn att se en sån lycklig silvermedaljör Gunde Svan krama om en säkert ännu lyckligare guldmedaljör Torgny Mogren. En utav många klassiska bilder i den svenska televisionen. Ja, för första gången så blev jag faktiskt lika glad att bli tvåa och det var en känsla som jag fått tårar av i ögonen än själv. Så ja, det var en konstig känsla att jag kunde liksom känna det där, och samtidigt som jag kom hem sen efteråt så var det en känsla lite som skrämde mig faktiskt. För att man får kanske inte, om man ska vara riktigt målinriktad på just seger, så får man kanske inte vara nöjd att bli två. Men den här gången var det jätteskönt och jag glädjer mig fortfarande att Torgny fick vinna över mig då. Differensen var ju inte stor, 17 sekunder bara på 5 mil. Ja, men Torgny var starkare den här dagen, så jag har absolut inte. Jag fick frågan någon gång om jag hade tagit ut allt, och det hade jag gjort. Så Torgny var helt enkelt bättre än mig den här dagen. Mm. Mogren, Svan och Desolt blev ju faktiskt bronsmedaljör, men vi hade 4 svenskar den gången bland de 8 bästa på den där 5 milen, och dessutom Christer Majbäck på en 14:e plats. Det gör att vi idag också, i och med att Mogren vann, har en fri plats. Ja, och nu får vi se då vad Staffan Larsson kan, som den extra man vi har fått satt in i laget nu då för svensk del, kan göra åt det här. Jag tror inte vi ska dra för höga växlar. Han är ung och har väl framtiden framför sig, och han får i alla fall vara med och känna på hetluften hur det är i ett världsmästerskap. De övriga svenskarna då? Ja, vi har ju Christer Majbäck då som går en halv minut före Smirnov här, och det var ju, jag tror att Christer skulle kunna tjäna på att helt enkelt kunna släppa kapp Smirnoff och få hjälp med farthållningen. Inte släppa kapp direkt kanske, men att om man kommer in i loppet rätt så kan han få verkligen draghjälp där. Vi har ju flera som går den här som jag är rädd för att kan bli ett tåg även idag. Och om vi ser på Janne Ottosson så kan ju han bli uppåt också här av några av de allra bästa. Men jag verkligen hoppas att man kan hålla farten själv. Men sen har vi väl Lars Håland. Och han har gjort ett fina skatinglopp här innan, och
Han tror jag också kan göra ett bra lopp. Han var ju med bra på 15 jaktstartsloppet där också. Och en bra stafett. Här startar femmilen nu som du ser, Gunde. Förste man ut är Ivan Obi från Kazakstan. Förste man ut. Det är ju ganska många som startar. Och de andra bästa kommer ju som vanligt på slutet. Förste svensk ut är nummer 29, Staffan Larsson. Taktiken är väl extra viktig på en femmil? Ja, det är den verkligen. Om vi tittar lite på banprofilen så är den ju relativt, kan vi säga, lättåkt. Lättåkt är väl fel ord kanske, men om man jämför internationellt så är det en bana som vi kanske mest skulle kunna likna vid VM i Lahti. Och det är det som vi brukar säga, eller som Vass börjar mynta ett uttryck, han är löndryg, om vi säger så. Löndryg? Ja, löndryg. Och det innebär att man får vara på sin passus hela tiden. Man kan aldrig som slappna av på banans några partier, utan du måste hålla upp farten på de här relativt lätta partierna. Och sen kunna slå på farten lite i de här branta uppförsbackarna. Men många går då på fortfarande för lite för högt tempo och stumnar ofta på slutet. Här framgår det också att det är tre slingor, tre varv. Tre varv på samma bana, ja. Och vi har ju banans högsta punkt vid 8 kilometer. Och där ska de alltså passera tre gånger. Och det här dit är det ganska högt om man ser härifrån stadion. Så det visst är den tuff, men kanske tack vare mest att den är, som man säger, lite lundryg. Nu slipper de att köra hela mörda backen hela vägen upp. Ja, det hade varit för grymt på en fem mil här. Då hade vi inte så många av de här, så att säga, mindre duktiga åkarna ens kommit i mål, tror jag. Mm. Ditt råd till Mogren, som nu återigen går ut ganska tidigt. Ja, jag vet inte. Han känner ju sin kropp bäst och han vet ju hur han ska lägga upp det här. Men jag får nästan säga för min egen del så skulle jag vilja att han skulle ha spänt bågen för fullt direkt och inte släppt iväg sekunderna från början här. Han var med i loppet och sen låta det bära eller brista helt enkelt. När känner han att han är med, eller när känner han hemska tanke att det här går inte? Ja, mellan 5 och 10 kilometer så kommer han att ha funderingarna klara för sig och siktet inställt på vilken valör det ska bli. Jag hoppas verkligen få en medalj i alla fall. Det går ganska snabbt om man känner att man är med i loppet. Ja. Ska vi höra vad Tony själv säger apropå taktiken? Hur lång tid tar det efter det att du har startat att du vet att det här går varken åt helsike eller att det här kommer att gå bra? Ja, ibland då kan det gå fort. Då vet man det redan efter 3-4 kilometer att det här blir en mardröm. Och i de här kortare loppen då känner jag redan efter ett par, 3 kilometer att det kan vara ett bra eller dåligt lopp på gång. Men en 5 mil då, det kan du komma in i lopp efter ett par mil. Det kan liksom vara tungt och lite segt och sen jobbar du in i tävlingen igen. Ja, du är ju en slow starter ibland. Ja, jag har varit där och jag vet liksom inte riktigt varför heller. Det har bara blivit så. Är det därför 5 milen passar dig bättre? Att du har lite mer tid på det? Ja, jag har börjat fundera på det lite. Att det kan vara att jag kommer in i ett lopp lite senare. Och jag tål kanske inte den här höga utgångsfarten som är. Och kan inte pressa mig och jag får lite för tidigt mjölksyra. Då. Det är små grejer man kanske kan se tillbaka på att det är så. Då, men... Du sa åt mig förut här någonting som jag blev förvånad över. Att du har haft nästan som träningsverk efter de korta loppen. Ja, jag har varit lite stel i lår och muskler efter de här korta skatingloppen nu. Då. Jag vet inte riktigt vad det kan bero på. Då. Om det blir en spänning, du kan inte åka ut ordentligt. Det stämmer inte i åkningen eller något sånt där. Och du är inte avslappnad i muskeln. Är det sånt som du har känt tidigare under din karriär? Nej, ibland. Och kan jag säga 91 när jag åkte 15 kilometer där i Val di Fiemme. Då var jag fruktansvärt stel i både lår och rumpan där bak. Så det var precis som jag kunde gå. Så jag fick rejäl behandling och körde varmt och kallt vatten och vartannat på det för att få bort det. Det gick till slut då. Hör du, allvarligt talat nu. Kan du undgå att påverkas av allt snack, alla skriverier, allt det negativa som har varit och så är det en start kvar nu? Nej, lite påverkad blir man ju hur den är och vad som än skrivs då, det tror jag. Men jag vet inte, nu på slutet här när det har gått lite bättre och stämt bättre och bättre inför varje lopp här då. Jag känner att det har kommit mer och mer då. Då har jag känt som att jag har vänt på det hela då. Ser lite positivt på det hela istället då, eftersom det stämmer bättre i åkningen och kroppen hänger med lite bättre. Du menar att du kan skaka av dig alla obehagligheter och nollställa dig inför starten här nu? Ja, jag hoppas det i alla fall. Det är svårt att säga, men
jag har ju liksom en press från min egen sida också då. Jag åkte hit för att ta en guldmedalj då, eller nu i alla fall åtminstone en medalj. Och lyckas liksom inte med min egen målsättning, då är man ju inte nöjd själv heller då. Du, om vi tittar på den här banan som går över tre varv. Är det en bana som passar dig? Ja, jag tycker den här banan är ganska bra. Det är inget parti som är så här riktigt brant direkt, utan det är fina sugande motor då. Det är de jag trivs bäst i när det gäller skating då. Här kommer den första tidskontrollen vid 2 kilometer. Och när vi då och alla tv-tittare ser dig komma där, vad ska vi se på? Ja, man ska ju helst inte vara långt efter där. Och det tror jag väl inte efter 2 kilometer att man ska ramla allt för långt efter då. Men det är ju lite längre fram i loppet när man kan börja liksom se tendenser då. Och framåt 7-8 kilometer fram till 10 kilometer är ju där det börjar på. Det som har runnit iväg dit, va, där måste det ta stopp, annars så är det svårt att ta tillbaka. Det svårt att ta tillbaks. Ja. Och det var ju liksom 91 då, då var det precis samma, att det här med att jag tappar tid i början då, det skedde tidigt i loppet och jag tappade 30-40 sekunder upp till Daly i början. Hur mycket får du maximalt vara till en av huvudkonkurrenterna, vem du nu än är? Ja, 30-40 sekunder, det är ju ingen omöjlighet att plocka in då. Det kan ju hända vad som helst på slutet av en 5 mil, det vet ju alla då. Mm. De sekunderna kan gå fort om man blir riktigt trött. Men 5 milar nu, det är inte vad det varit förr. Det går lite fortare och det är fler som orkar igenom dem. Och jag tror att man får inte tappa mer än 40-45 sekunder. Det tror jag kan bli jobbigt. Gunde, du känner Torgny väl. Hur tänker han? Ja, jag vet inte. Det var lite tråkigt att han hade sänkt målsättningen lite till medalj som han pratade om. Och det var det som jag byggde upp hela mitt förtroende. Han sa i svensk skidsport här tidigare att jag åker dit för att sikta på ett guld. Men det tycker jag var bra, för att, men nu sviktar han lite, tyckte jag, nu vet jag inte vidare. Träningsverkan, vad ja, det låter lite konstigt. Det är klart att ett lopp sitter in i benen, det kan göra ett tag. Men att om det känns så ömt som det gör av gammaldags träningsverk. Jag menar, Torgny vet knappt inte vad träningsverk är. Han har ju tränat så hårt i alla år, så att det tycker jag låter lite konstigt faktiskt. Dessutom så har han fått en dålig lottning igen. Det tycker jag är mest synd. Ja, det har han fått, och han kommer ju för sig att få uppbackas av svenskarnas tidskontrollanter här och få mycket, mycket baktider. Men som, det är klart, det kan aldrig komma ifrån att det är skönare att ha dem framför sig. Du får exakta tider på sekunder och du får dem mycket tidigare. De är inte lika gamla som de kan bli då det är baktider som gäller. Första svensk ut, start nummer 29, Staffan Larsson, alltså VM-debutant. Morakillen startar om ungefär 6-7 minuter. Start nummer 37, Lars Håland, som åkte väldigt bra i stafetten häromdagen. Vi har alltså fem svenska med, tack vare Mogrens VM-seger i Val d'Fiemme. Så här ser det ut från start nummer 41 till nummer 48. Det är inte några av de stora kanonerna där. Och inte heller upp till start nummer 56. Men sen start nummer 59. Den nya norrmannen då, den som kanske blir den största av dem alla. Vi får väl se vad han kan förmå idag. Thomas Alsgaard, juniorvärldsmästare flera gånger om. Och sen har vi fler svenskar. Mogren då, halvminuten efter Botvinnov och halvminuten före Maurilio de Sort. Mm. Ja, det gäller att inte han släpper upp hans anfon och häng på Mogren på något sätt. Majbäck 68, Smirnov 69 och Jan Ottosson start nummer 72. Då är klockan 6 minuter över 12. Och sen har då Daly fått en kanonlottning igen. Han kontrollerar alla utom 3. Och han har Ulvang halvminuten framför sig. Ja, jag har bara sträck märkpennan med Prokhorov här. Så jag räknar inte med Koronka och Itzo med sig riktigt. Men man vet aldrig. Men Prokhorov kanske man ska varna lite för. För han har varit bra på 5 milen nu flera år idag. Ja, han har gjort några riktiga kanonlopp på 5 milar faktiskt. Han har gjort sina bästa lopp faktiskt på 5 mil. Och man vet inte vart man har han riktigt. Han åkte ju bra på stafetten. Mm. Så han är sträckad med min penna här. Mm. Han var 6 i Val d'Fiemme, han var 4 på OS dessutom förra året. Ja. I arenorna har vi inte snackat så mycket om. Nej, men det borde vi kanske ha gjort. För att vi är nog både lite rädda för framförallt kanske det sålt trots sina 42 år. Och sen tycker jag också att vi måste sätta upp ett litet varningstecken för Vanzetta.
Vi vet inte, vi såg igår att de italienska flickorna åkte oerhört fort och jag tror att tyvärr att italienarna också kommer att göra det idag. Italienska fans med stora flaggor utanför alldeles innan vi gick in, de ropade en medalj blir det, Maurilio de Solt. Så ja, att vi får ta det som ett hett tips. Ja, på tal om medalj. Om inte Sverige tar medalj idag så är det sämsta VM:et sedan 1937. Vi har tagit medalj på alla VM sedan dess. Vi går ut och tittar först. Ja, okej. Okay. Varsågod, våra kommentatorer. Det är dags för femmilen, den sista VM-grenen i Falun. Sändningen från VM i skidor sponsras av Skanska, SSAB, Folksam, SJ och Stora. Vi kastar oss in i tävlingen vid passeringen 2 kilometer där Jachem Gidong tar ledningen i tiden 5:33. Jag tror att vi i den här schweizaren har en ganska bra riktkarl relativt tidigt i fältet. Gidong har kanske inte rosat marknaden så mycket den här säsongen, men han är en ganska stabil femmilare som var 15:e man i OS senast. Har varit 10:e och 13:e på femmilare i stora mästerskap också, så jag tror att vi har en kille att kunna jämföra många andra med där framme. Han leder med 4 sekunder före Thorald Reim, tysken, som startar 30 sekunder före honom. Och vi har hunnit fram till startnummer 25, Piotrowski ifrån Polen. Jag vet att det hemma sitter en och annan som har ett protokoll framför sig och själv vill sitta och följa tider, och då ska vi berätta var vi kommer att förse er med mellantider. Det är på ganska många ställen. Håll i er nu. Vi börjar då med att ge er utgångshastighet här vid 2 kilometer. Här ser ni Staffan Larsson förresten som snart ska iväg. Vi har Örjan Blomqvist vid 4 kilometer. Vi får en officiell mellantid vid 7 kilometer. Nästa vid varvningen 16,7. Sen kommer de ut till Örjan igen vid 20,7. Vi får en passering vid 23,7 kilometer. Varvning igen vid 33,4. Ser de ute vid Örjan vid 37,4. Vi har en officiell tid vid 40,4 kilometer. Vi får den sista officiella mellantiden vid 46,4 kilometer. Och är det sen sekundstrid så hoppas vi kunna ge er en sista indikation en kilometer före mål. Så det är mycket att hålla reda på om ni nu försöker följa med alla mellantider vi kan förse er med. Vi ska försöka att efterhand sålla ut de mest intressanta. Det brukar ju bli så i en femmil att det blir lite 10 små negerpojkar mot slutet, så är det väl inte så många vi behöver koncentrera oss på. Men det kan ju vara kul ändå att försöka skaffa sig ett grepp om den här tävlingen från början. Ja, då står han då på startlinjen, den svenske debutanten Staffan Larsson ifrån Mora. Samma startlinje där hans pappa Hans-Erik stod som startman i stafetten i VM här för 19 år sedan. Den olyckliga då bindningen lossnade från skidan. Men det, något sånt ska naturligtvis inte behöva inträffa för sonen Staffan som nu gör sin debut i VM-sammanhang. Han har knappt ens kört i världskuppen för Sverige. Han har gjort någon start, men han är väldigt färsk i sådana här sammanhang. Han gjorde ju en väldigt fin femmil i SM när han var tvåa, och nu är han med för att framförallt skaffa sig erfarenhet. Sen har vi första italienare på startlinjen, och han heter Maurizio Pozzi. Och när vi såg den laguttagningen så blev vi ganska förvånade, därför att det italienska laget vimlar ju av välkända åkare, duktiga fristilsåkare, duktiga långtradare. Men här är alltså inte en kille som Silvio Fauner med i laget, och inte heller en duktig fristilsåkare som Valbosa, utan denne för oss alldeles okände Pozzi.
Ja, helt okänd är han inte. Vi har sett namnet några gånger tidigare, men inte mycket internationella fina stora mästerskap i alla fall, utan han är säkert en av dem som har fått en plats så att säga, att få ladda för den här fem milen bara och har inriktat sig på de här långa distanserna. Vi har i det italienska laget också, förutom Duzzolto och Vanzetta som vi har pratat om förut, också Gianfranco Polvara, en rutinerad herre med start nummer 40. Och ute vid 2 kilometer är det fortfarande Guidon i täten med sina 5.33 och tysken Rein har 5.38. Och här har vi näste svensk, Lars Håland, som ska ge sig iväg med start nummer 37. Man tittar på undersidan och vilken fot han ska ha skidorna på. Varför tittar man under på undersidan på det? Nej, om den är lite sliten, den ballan slits mer på insidan av skidan ska jag tippa. Eller han kan också ha en skada, en gammal skada i belaget som från Sten har gjort någon tävling tidigare och i och med det så vill han ha den på en speciell fot. Joël Roudidier från Frankrike ger sig iväg och det finns ett par fransmän här som vi inte helt ska glömma bort. Framförallt inte startnummer 62, RV Ballon, som var 15:e man vid senaste VM:et och framförallt femma i OS i fjol. Så det finns alltså framförallt en hel del kontinentala åkare som kan bli överraskningar i såna här lopp. Ja, om man då ser till också de här som är varna lite för, de här tågbildningarna som vi kallar det, alltså att det är åkare som kommer att hamna tillsammans och någon duktig åkare då som drar det här tåget, som agerar lok så att säga, som hänger de andra på, och det är relativt mycket enklare då, framförallt de här långa distanserna, att ligga bakom. Walter Kuss, tysken, ska starta. Han var 22:e man i 3-milen, körde slutsträckan i det tyska laget, men av möjlig klass är han ju inte förstås. Nej, det är han inte. Startar verkligen försiktigt också. Ja. Nu pratade ni lite grann om Prokhorov där inne, hörde jag, Gunda. Annars är jag lite förvånad över att det är så lite snack om ryssarna i favoritsammanhangen här. Ja, det har det faktiskt varit. Men det är väl kanske lite mer att smera något om man tänker på han. Jag pratar mycket om han i alla fall. Ja, men jag tänker de har en åkare som Botvinov, som ju har varit väldigt bra tidigare på säsongen, och de har Badamshin som är en stabil femmilsåkare också. Vi får se, här kommer nu Pavel Bents ifrån Tjeckien upp mot 2 kilometers passeringen. Också det är en kille med fina femmilsmeriter tidigare. 8 i OS, 5 i VM, samtidigt som Håland förbereder sig för start. Ledartid. Ja, han matchar Guidons tid, det blir precis det. Vi kallar det där också, vi skriver 5.33, så höjer vi väl Guidons till 5.34 så blir det lite riktigare, så har vi då Bents i täten. Tjeckerna har ju inte åkt något bra tidigare i de här mästerskapen, men vad tror du, Gunde? Jag trodde att de skulle göra ett sån här överraskningsstafett som de brukar kunna göra på stafetten, men det ville sig inte riktigt. Annars brukar de ju framförallt överraska på stafetterna, tycker jag. De har ju knipit medaljer 2 gånger här på 80-talet. Ja, titta på till exempel Lahti, vilken enorm strid det var där. Så de såg till och med att Norge blev utan medalj. Hans Dietel från Schweiz på startlinjen, nummer 39. Håland är på väg ut ur stadion. Ser vi om vi sträcker på halsarna. 5, 4, 3, 2, 1, lås! Sen bakom honom har vi då Polvara, andre italienare. Då har vi Staffan Larsson vid 2 kilometers passeringen snart. Ser man törs ta i för fullt från början eller man tar det lugnt. Kommer att vara lite grann efter, men och ett stort lugna tag. Det här är ju en kille som säger att han gillar riktigt hårda, fasta, snabba spår. Ja, men jag tycker att de behöver vara så orolig för att de inte här är fast, utan de är ganska bra. 5.44, han går in på 6:e plats tills vidare, och hur ser det ut? Ja, det ser bra ut. Han jäkta i alla fall inte, vilket man kan göra som ett år ut innan jag ville verkligen vara med från början.
Nu kommer italienaren som kanske bara har satsat på det här och han kommer att få en bra tid dessutom. Jajamän, här kommer Pozzi och då lutar det väl åt att vi kommer att ha en ny ledartid ute vid 2 kilometer. Och är mycket stort, har en extremt långa stavar tycker jag såg ut som. Lugna tag tog han. Nu tittar Spana in stavläggen här när han kommer ut i stackarna. Ja, titta. Ja. De får inte vara längre än han är själv, va? Är det inte så reglerna säger? Jo, det stämmer bra det. 5.31, han tar ledningen med knappt 2 sekunder före Pavel Benz. De var långa. Det där är nog precis så långa de får vara nästan, va? Nej, det blir man räta ut sig. Ja, det är det riktigt. Han är ihopbruten. Ja. Men han åker lugnt, så ändå är med i ledningen. Nu. Det kommer andra tider snart så kommer det bli snabbare. Och det kommer att se annorlunda ut när den stora italienska favoriten De Solt kommer. Ja, det är en annan fart på frekvensen. Ja. Ja, vi genom Jens Vigger ut på Schweiz. Ja, just De Solt, han har ju en oerhört karaktäristisk stil med en frekvens som liknar en kolibris vinklar. Det är så långt från Vladimir Smirnov man kan komma i och stil tror jag nästan. Katsunari Sasaki har inte gjort några riktiga storlopp ännu så länge i detta världsmästerskap. Han gjorde en ganska bra stafettsträcka. Han körde bra precis lika fort som Haaland på den sträckan. Han har varit 11 och 10 i de 2 senaste VM:en på 5 milen, så honom ska vi inte glömma bort. Nej, och framförallt Emil Lahti åkte han en svit utan dess like. Då var han ju bland de 6-7 bästa på flera distanser faktiskt. Ja, han var bland de 15 bästa i alla 4 individuella loppen faktiskt. Och bland de 10 i ett par av dem. Mm. Men som sagt, var det inte riktigt var det hans år, huvudtaget i år tror jag riktigt. Det är fortfarande Pozzi före Benz ute vid 2 kilometer. Staffan Larsson är nu på 7:e plats med sina 5:44. Estländaren Elmo Kassin ger sig iväg. Ja, det ska verkligen bli spännande att se Thomas Alsgaard här från Norge, vad han kan göra. Och om man ska vara deras Vegards och Björn Dählies efterträdare redan här, så kanske vi redan får bekräftat det idag, vilket vore nästan väl häftigt. Nu tickar klockan på Lars Haaland. Ni ser att det inte har gått särskilt lång tid. Ska vi se när han dyker upp då? De hejar på honom. Ser du åskådarna kryper fram mot kanten av spåret. Han är här där. Kommer vi att ha en ny ledartid. Det ser bra ut. Det är bra, Lasse. Ingen fegkörning utan på. Och stort och lugnt åker han. Han jäktar inte och har inte alltså öppnat för fullt ändå, utan nyttja sin storhet och sin längd och teknik perfekt. Det ser bra ut. Det gjorde en fin stafettsträcka. Nu går han in på 5:30, tar ledningen med 1 sekund över italienaren. Kul! Ja, det ser bra ut. Och dessutom som sagt var, han jäktar inte utan han åker och utnyttjar glider på skidorna. Och det ser bra ut. Oj, akta flaggan. Nästa intressanta namn där ute ska vara Polvara som startade 1:30 efter Haaland. På startlinjen Vorobjov, den fjärde ryssen i tävlingen. En ganska okänd kille som gjorde ett bra fristidslopp i jaktstarten. Han körde upp sig till 15:e plats där, hade 8:e bästa tid just i fristidsmomentet. Så det är väl av det att döma fristilen som är hans bästa teknik. Nu går klockan på Polvara. Och där är han redan. Han är en ny ledare. Då är han lite grann före Haaland. Kommer att ta ledningen med några sekunder italienaren. Kommer några ganska intressanta namn på raken här med Plaksonov, Hasler, Vigger och Sasaki i tur och ordning efter Polvara. Nu får vi väl ett litet bevis för vad Haalands tid är värd. Klar ledning för Polvara. 5:24. Han leder med 6 sekunder vid 2 kilometer.
Han ser vi att däremot jäktar tycker jag lite då, inte jäktar kanske, men han har en högre frekvens på åkningen och det här är sånt som kostar lite mer än typ som Lasse Håland åkte då. Kör, som vi säger, han tar tag på varje glidtag med stavarna också. Det tyder väl också på styrka samtidigt som att det kostar lite extra. Janko Neuber från Tyskland på startlinjen. Och då så ska vi se hur vi har ute vid 4 kilometers passagen. Ja, här kommer första svensk i spåret, Staffan Larsson, upp. Och klockan, Örjan, tickar upp emot. Ja, den tickar lite för snabbt här, klockan för Staffan Larsson. Kommer få tid på 11.43 och ledare har vi Giacin Gidong på 11.15. Så han är 28 sekunder efter Gidong. Har alltså Staffan tappat en hel del mellan 2 och 4 kilometer. Minuten efter Staffan startade ju då italienaren Pozzi med nummer 31 och det är väl han som kommer här nu. Han kommer här, ja. Och det kommer att bli trakten av Gidong någon sekund före. Han hade ju 2 sekunder till godo på Gidong vid 2 kilometer passeringen. Och Gidong har det här alltså 11.15 och Pozzi. Han klarar inte riktigt 11.17. Det är 2 sekunder efter Gidong som leder. Vi återkommer. Varsågod där hytten. Då kan vi konstatera att Plaksonov har passerat på näst bästa tid vid 2 kilometer, 5.30, några tiondelar bättre än Lars Håland. Hassler har öppnat ganska svagt, 5.45. Schweizaren Wigger passerar nu på 5.43 och Sasaki är näste man där ute, men det är fortfarande så att Polvaras tid håller. Finländskt på startlinjen, 55-man Jukka Hartonen. Men av finländarna är det väl ändå Isometsä vi ska tro mest på, eller möjligen Räsenen? Ja, det kan vara vilket som det. Sasaki har passerat på 5.37. Vi har alltså Polvara i ganska klar ledning före Plaksonov och Håland vid 2 kilometer. Håland har snart varit ute i 10 minuter och om en knapp minut så ska vi väl ha honom ute hos Örjan och Christer då vid 4 kilometer. Nu börjar det dra ihop sig för Thomas Alsgård också. Han har en australiensare, Mark Gray, före sig i spåret som inte kommer att vara föran så länge, men som kommer att starta föran i alla fall. Det ska bli spännande att följa Alsgård idag här. Här är Gray och sen kommer Norman. 5, 4, 3, 2, 1, go! Och 10.30 nu för Håland. Bästa tid ute hos Örjan och Christer är alltså Gidongs 11.15. Hinner vi släppa iväg Alsgård här innan vi går ut Christer och Örjan säkert? Här står han, en lång kille det här, uppåt 1.90 tror jag. Ja, jag kan inte längre. Han åker stort i alla fall. Ja. Okej, vi snart får se. Här ser ni honom ge sig iväg och då tror jag vi har Håland ute vid 4 kilometer. Jajamensan, här kommer Lasse Håland farande. Bäst är alltså Gidom med 11.15 och klockan tickar iväg mot passering just där. 11.16 för Lasse Håland, en sekund efter Gidong, alltså på en andra plats så här långt. Det betyder att han har tappat 3-4 sekunder mellan 2 och 4 kilometer, Håland, hit upp. Då startar Watanabe, japanen. Och vi har fortfarande en liten stund kvar innan de allra bästa ska ge sig iväg. Så vi ska nog hinna se Polvara där ute vid 4 kilometer. Ledaren vid 2. Innan det är dags för de riktiga storfräsarna. Radim Nyts ifrån Tjeckoslovakien. 1, 2,
eller Tjeckien ska jag säga. Han var sjätte man i OS. De har, många av de här tjeckerna har bra femmilsplaceringar bakom sig i stora mästerskap, så att de är lite grann outsiders, inte för medaljplaceringar men för placeringar bland de tio i alla fall. Ja, man vet nästan aldrig vart man har dem, för att det går så upp och ner som man har som ingen kläm på det där när det smäller till och går bra. Här kommer Polvara, passering 4 kilometer, där passerar han. 10:58, han är 17 sekunder före Gidong då på, som ligger 2 här så långt. Och då är han 18 sekunder före Håland vid 4 kilometer. Då har Polvara fortsatt att gå starkt också på den där biten mellan 2 och 4 kilometer. Här är den här fransmannen Hervé Ballan som ger sig iväg, som var femma i OS förra året och som naturligtvis var en stor skräll då. Och samtidigt så får ni se nu det ser ut ute vid 7 kilometers kontrollen. Där Gidong har bästa tiden 19:08. Kommer Pavel Bench till 7 kilometers passeringen här och kommer att gå upp i bästa tid. Bra Pavel. Ska se hur långt han har kvar till märket. Jag tror att vi kan följa åkarna ganska länge här nämligen innan. Jaha. Klockan stannar. Det är backen här. Det är nästan precis han klarar bästa tid. Ja, det är precis det. Han klarar den med knappt 2 sekunder. Vi skriver 19:07 på Bent. Samtidigt när vi ser de här bilderna så kan vi tala om Michel Botvino. Ryssland startar också. Och sen drar Torgny Mogren iväg om en halv minut. Han står här, vi ser han genom vårt hyttfönster. Ser man, ser ut, knäpper på sig stavarna. Vilken härlig dag för skidåkning, Gunde. Ja, det är ypperliga förhållanden även för publiken. Par grader kallt. Och det här är alltså den mest, det ni nyss såg, den mest avlägsna delen på banan. Dit är det ganska svårt att ta sig, så där är inte särskilt mycket åskådare. Torgny Mogren på startlinjen. Sveriges sista medaljchans i dessa världsmästerskap. Och vilket härligt publikstöd han får. Ja, hoppas det går bra för Torgny. Verkligen. Det behöver han. Publiken har strömmat till här under förmiddagen och de har fortsatt att strömma till under det att tävlingen har startat. Det är ju en långvarig tävling det här, en 5 mil, så att det är nu riktigt mycket folk här. Och så kommer då en av dagens stora favoriter, Maurilio de Solt. Han sprätter iväg. Kolibrin. Ja, gräshoppan kallas han också i Italien. Ja, han gör väl skäl för båda namnen. Titta så energiskt han ger sig iväg. Den här killen har alltså tagit medalj på 5 milen i 5 av de 6 senaste stora mästerskapen. Så det är nästan som man kan säga att han kan inte undgå att ta medalj nästan. Han verkar vara i form också. Jo då, det kan han idag. Ja. Och han följs av Christer Majbäck. Som på presskonferensen igår inte hade särskilt riktigt stora förhoppningar om att kunna åka. Det är på något vis som om luften har gått ur Christer lite grann på de här mästerskapen. Ja, det lät inget bra, men vi hoppas att han får ändra det idag. Så kommer Vladimir Smirnov därefter. Mannen som varit så nära guldmedaljer och även en silvermedalj på 3 milen, men har varit förlorare på mållinjen i flera lopp här. Han har aldrig åkt en riktigt bra 5 mil, men räkna med att det är en kille som är sugen idag. Ja, kan vara säker. Han har ju nu stått över stafetten också och fått spara på sig. Han öppnar i ett relativt lugnt tempo. Då har vi den här Puzzi, italienaren vid 7 kilometer, vilket vi inte riktigt han får riktigt tiden på. Men du har ungefär 19:20 hade han där ute och är då alltså i så fall en 12-13 sekunder. Alsgård med 2. Vi fick tiden också på han. Alsgård 5:30 skriver vi på honom. Det är då 6 sekunder efter Polvara. Det är jämförbart med Hålands öppning.
Och här är Mika Myllylä, finländaren på startlinjen. Alsgård går in på delad andra plats, men det är tiondels strid mellan Plaxon av Alsgård och Håland där ute. Janne Ottosson nästa startande. Jan Ottosson, en bra långdistansare, bevisat inte minst av hans tre raka Vasaloppssegrar. Men han har också sina bästa mästerskapsplaceringar just på fem milar. Han var sexa i OS 88, han var sjua i senaste VM:et. Ja, det är en kille som drar upp tempot, så kan han hålla det sen. Verkligen bra på de längre distanserna. Därmed är alla fem svenskarna iväg. Och han följs av Sigurd Brörs från Norge. Vad ska vi tro om honom, Örjan? Man vågar ju inte underskatta en enda norrman längre. Nej, det kan man inte göra. Och, ja, han har ju inte åkt så mycket här, så han är säkert utvilad och laddad på den här distansen. De har ju sån hårt i lag att de får ju som tävla sinsemellan för att överhuvudtaget få ställa upp, och trots att de kanske har medaljchans till och med vissa av dem. Så kommer Igor Badamshin, ryssen. Han var femma i VM 1989 på den här distansen. Han var femma i tre milen i dessa mästerskap. Och en står det för honom, så är han ganska högt upp i listan. Ja. Kommer snart min outsider för dagen, Johan Myhlegg, 75. Och ni märker ju nu hur tätt de här riktigt bra åkarna startar. Ni förstår ju då hur att det är upplagt här för att det ska bli långa, långa tåg ute i skogen av toppåkare, där den som är starkast får dra fram de andra till fina placeringar. Botvinov på väg mot 2 kilometers passering. En ny ledartid. Inget annat har hänt i toppen där ute. Men nu får vi en ny ledare i tävlingen i Botvinov. Han leder med 3,5 sekund, 5,21. Sen kommer Mogren, startande 30 sekunder efter Botvinov. Här kommer Torgny. Det är bra, Torgny. Och han matchar väl nog Botvinov, va? Ja, han kommer ta ledningen. Bra. Jönsfall. I så fall. Nej, inte riktigt. Nej. Men det är bra med. Spelar inte så stor roll så där med sekunderna. Men att det viktiga är att se att Torgny med i loppet. 5,27, han är 6 sekunder efter. Samtidigt som Vegard Ulvang såg min vänsterbild hörnstarta. Då har vi det sålt 30 sekunder efter Mogren. Ser bra ut, han åker lugnt och långa tag. Björn Dähli på startlinjen. Den regerande olympiamästaren Björn Dähli har alltså Ulvang 30 sekunder före sig i spåret. Kan ju bli en intressant norsk duell. Ja, och det är oerhört skönt att se det. Om man börjar kunna ta in så att det stärker ens aktier och känner självförtroendet ökar av det. En av dem som startar garanteras hårdast. Desolt öppnar inte så där kanonhårt. 5.35 har vi på italienan där ute, och då får vi istället se Christer Majbäck komma. Räcker inte riktigt till för en topptid, men går kanske ungefär som Desolt då här i öppningen. Lite bättre också. Aningen bättre än Desolt, en sekund bättre, 5.34. Och så kommer Smirnoff då 30 sekunder bakom Majbäck. Botvinov, Polvara, Mogren är tät trion än så länge vid 2 kilometer. Och Smirnoff kommer inte att hota dem. Han kommer vara en bit efter vid 2 kilometer. Han kommer inte att klara Majbäck, han kommer inte att klara Desolt. Här är en ganska ljum öppning av Smirnoff. Ja, det var det verkligen. Nämen. 5.40 bara, han är 18 sekunder efter Botvinov. Det var en försiktig öppning, det må jag säga. Det ser inte bra ut. Så sakta.
Här har du. Vanzetta ligger bakom honom i spåret. Kommer inte heller att öppna bland de allra snabbaste. 5:32 skriver vi på honom. Han är då efter Håland bland annat i den allra första passeringen. Som jag inte säger så där hemskt mycket, men Smirnovs avstånd var ju stort. Ja, det säger en del i alla fall. Nej, det var konstigt att ha öppnat så långt. Det där har vi Otto snart vid 2 kilometer också. Kommer han nu så är han mycket bra med. Alla har startat. Prokhorov som sista man är på väg ut ur stadion. Här kommer Ottosson och då kommer vi få en ganska bra tid på Otto. Och också mycket stort och lugnt tempo. Lugna tag. 5:27 hade Mogren alltså. Otto öppnar väl ungefär så. Bra tid det här. Mycket bra tid till och med. Här ser bra ut. 5:27 också på Otto Sonja. Samma öppning som Mogren. Vad kul att vi har svenskar som är med i det här loppet. Och det Mogren, Ottosson och Håland har ju öppnat bra och Majbäck var inte särskilt mycket efter dem. Här har vi Brösch. Brösch kommer inte att nå upp till Ottossons och Mogrens öppningstider. Ska vi ta lite tunga skidor för oss här. Staka länge. Synvilla kanske. Inte bland de 12 bästa. Oj, det rasar på. 5:35. 5:36 nästan. Det är en 4 före Smirnoff som har den sämsta tiden hittills av de sidade åkarna. Ute vid 2 kilometer. Då har vi Badamskin och sen har vi Mühlegg. Innan de norska skidkungarna kommer. Klockan går på Mühlegg. Mühlegg som kommer att få en mycket fin öppningstid. Han ligger väl ungefär som Mogren Ottosson här, va, kan man tänka sig. Kanske lite före. Ja. Vem var det som var 12 efter Mogren då, tror jag. Ja. 5:27 på honom också. Han är en aning före Mogren alltså. Ja. Struntar väl i tiondelarna så länge och kan konstatera att det är väldigt jämnt där ute i alla fall. Men vad som är mycket positivt tycker jag, det är att Torgny Mogren är bara 6,5 sekunder efter i 2 kilometer. Vi har just nu 10 åkare. Vi går över till Christer och Örjan vid 4 kilometer. Ja, här står vi nu och med stor spänning väntar vi på Torgny Mogren som alltså startade då 30 sekunder efter Botvinov som hade tiden. Ja, Botvinov leder här ute nu, startnummer 65, 10:52 han här. Leder med 6 sekunder före Polvaro och 10:58. Thomas Ålsgård är 3 på 11:02 och sen har vi finländaren Hartonen, nummer 55 som har passerat på 11:13 när Torgny Mogren kommer här borta i kurvan. Här är Torgny, men han är efter Botvinov. Han har kört förbi nummer 63, Bintzer dansken, men tidsmässigt stannar klockan för att han går in på 11:07 här på en fjärde plats. Han är alltså 15 sekunder efter ledande Botvinov här. Då ska vi strax ha det sålt här ute också. Men Björn kanske... Dähli. Dähli vid 2 kilometer, ny ledartid, 5:20, tar ledningen med några tiondelar där ute. Men vad han jäkta. Och vad hade Ulvang då? Ja, vi har inte fått någon tid på Ulvang. Jo där, 5:34 på Ulvang. Aj, aj. Ja, vi har i täten, vi har alltså 9 åkare inom 10 sekunder och bland de 3 stycken svenskar. Men vi kan också konstatera då, Gunde, att Mogren hade tappat ytterligare på Botvinov mellan 2 och 4 kilometer. Botvinov, som alltså just nu har näst bästa tid här vid 2 kilometer efter Dähli. Då ska vi se hur det går för Christer Majbäck vid 4.
Han kommer här upp emot passering 4 kilometer. Botvinov har alltså 10.52, Mogren 11.07 och Desolt hade 11.11. Och då upp mot vår passering, Majbäck, klockan stannar. På 11.24, en 14-15 plats så här långt. Då har alltså Majbäck tappat mark till 4 kilometer. Ja, jag såg till och med att Christer tittar bakom sig där. Efter Smirnoff om han skulle få någon draghjälp, men jag tror inte han får något mycket draghjälp på hand som det såg ut hittills. Nej. Här kommer nu siste man i fältet, Prokhororov. Och han kommer inte att ha någon sån där riktig raketöppning. Den kommer kanske att gå in bland de här som är... Nej, han kommer inte riktigt att gå in i den där gänget som är mindre än 10 sekunder efter heller. Vi stannar klockan först på 5.38 faktiskt. Det är ju nästan lika svagt som Smirnoff. Ja, det var en konstig öppning av Smirnoff. Jag tror helt enkelt att de inte hade riktigt kraften heller. Det inte bara var en försiktig öppning utan att kraften fattas kanske. Nej, av ryssarna är det Botvinov som går bra så här långt i tävlingen. Han är alltså tvåa efter Dälivi när... Alla toppåkarna har passerat 2 kilometer. Där har ni ställningen. Dälivi och Botvinov. Polvara, Mühlegg i 4. Mogren och Ottosson finns med här bland de 8 bästa. Och alldeles strax bakom dem så finns ju också Lars Håland. Här kommer Ottosson. Ottosson upp mot passering 4 kilometer och det ser bra ut, ja, tycker jag. Klockan stannar vi där. 11.02. Han är alltså 5 sekunder snabbare än Mogren hit upp. Och de 5 sekunderna har han kört snabbare mellan 2 och 4 kilometer. Det såg väldigt fint ut, tycker jag. Ja, jag tyckte han åkte väldigt bra. Det kan inte dra kanske de bästa tiderna här. Det är alltså Botvinov som leder på 10.52. Polvare 2 på 10.58. Thomas Ålsgård är 3 på 11.02 tillsammans med Ottosson då. Vi har Mogren på en femte plats, 11.07. Desolt i 6:a här uppe, 11.11. Sen är finländaren Hartonen och italienaren Vanzetta på en delad sjunde plats på 11.13. De två som inte har gått så bra så här långt, det är Majbäck och det är Smirnoff. Norrmannen Sigurd Brörs. Passerar strax vår markering, start nummer 73, startade alltså 30 bakom Ottosson och där 11.21. Då går Brörs heller inte så bra i alla fall i början utav loppet och nu ställer vi in våra klockor på Mühlegg och på Ulvang och på Dälivi. Varsågoda Jakob och Gunde. Det är bra, hojta så fort de kommer. Vi har tryckt in passering 7 kilometer på våran skylt för att där ska de bästa börja komma snart. Vi har Polvara i topp där uppe, 18.39. Ahlsgård passerar på 18.45, men nu kommer Mühlegg. Nu kommer Mühlegg här, har 20 meter kvar fram till passering 4 kilometer och klockan är på väg att stanna där på 11.01, tredje plats. Han har nästan åkt i fatt Badamskin här. Då är han en sekund snabbare än Ottosson hit upp. Ottosson bäste svensk, Gunde. Ja, det var... Lite överraskande, men han vill verkligen vara med från början idag som det syntes här. Och kanske bör tilläggas lite att jag tyckte Björn Dälivi 2 åkte lite jäktat såg det ut. Och det undras om det där går att jäkta på det viset hela femmilsloppet. Men han är ju oerhört stark så helt omöjligt är det ju inte. Men lite konstigt kanske. Vi kan berätta här från 7 kilometers passeringen där Balland snart ska komma in att Håland ligger på 10:e plats med 19.23. Han har tappat en del då mellan 2 och 4 kilometer och upp till 7. Nu har vi Ulvang och Dälivi vid 4 kilometer. Jajamensan, här kommer de två ihop redan hit. Efter 4 kilometer, och här ser du nu hur Björn Dälivi passerar Vegard Ulvang i spåret. Och nu kan väl Ulvang bara hoppas på att han har ork att haka på Björn Dälivi i fortsättningen. Det är väldans vad Dälivi har öppnat på. Ja, Dälivi såg in på en bästa tid, 10.49 här. Han är då 3 sekunder för Botvinov på 10.52 och Ulvang får då en halv minut sämre tid. Har alltså 10 och 11 och
11:19 blir det. 11:19, det är 12 sekunder efter Mogren exempelvis här uppe. Vad säger du om den där utgångsfarten av det vi kunde? Ja, den var hård och jag tror inte att Vegard Ulvan kommer att få så mycket hjälp av det. Han tror knappast han har väntat in Björn Dähle utan att han har en tung dag helt enkelt. Samtidigt som vi har Botvinov över 7 kilometer, han har en bra bit kvar att åka mot Polvaras tid här, men kommer säkert att vara med någonstans runt omkring det. Botvinov var alltså 6 sekunder före Polvara vid 4 kilometer. Och var där ju bara 3 sekunder efter Dähle. Så att vi bör väl nästan få en ny bästa tid här om Botvinov har hållit stilen. Och visst har han gjort det. Han tar ledningen med 10-tal sekunder, va? 10 jämnt. 18 och 29 noterar vi på Botvinov. Mikhail Botvinov. Och så har vi Mogren då. På ingång, Mogren som var så mycket som 15 sekunder efter Botvinov vid 4 kilometer. Har en bra bit kvar nu till märket. Tappa mer. Han åker lugnt och stort fortfarande i alla fall. Han har bra support i alla fall. Ja. Plakat och tutor och trumpeter och hejaklackar. Då får vi snart se här. Ja. 18:52. Han är 23 sekunder efter. Har alltså då tappat lite till. Kommer att vara nästan 25-30 sekunder efter Björn Dähle då kommer hit. Nu har vi Marillus hållit 7 kilometer. Oj, oj. Han kvittrar på. Ni kan ju själva konstatera att fransmannen Ballon har passerat där på väldigt bra tid, 18:44. Och vi får på Desault 18:49. Han och Mogren gör ju ett ganska jämnt lopp. I förra passeringen var Mogren 4 före, nu är det Desault som är 3 före Mogren. Men det är ju inga dramatiska skiftningar. Nej, oh nej. Utan de två går ganska så jämnt. Majbäck kommer då. Smirnoff längre bak i bild där också. Majbäck var 14 efter Mogren vid 4 kilometer. Och nu har Smirnoff närmat sig Majbäck. Smirnoff som öppnade försiktigare än Christer gjorde, men som nu i de här lite tyngre backarna upp mot 7 kilometer har börjat plocka in. Jag tror vi får nog räkna lite mindre med Vladimir Smirnoff, för den där stilen han håller här, den kommer inte att räcka långt idag i slutresultatslistan. Utan... Nej, även om han tagit in mycket på Majbäck så är det ju, det här är ju inga topptider alls. Det är långt ifrån de bästa. Oh ja. Men de 20, någonting kommer att bli. 18:e tid. 19:31 på Majbäck, då blir det ju bättre på Smirnoff, men fortfarande långt efter. Det är lite där mycket tycker jag. 19:06, han är 8 plus 6, 14 efter Mogren då. Nu hör man att det ropas på Giorgio ute i skogen och det är Vanzetta det som kommer in på 19 blankt kallar vi det där. Han är 8 efter Mogren alltså. Han var 5 efter Torgny vid 2 kilometer. Tappat lite grann på honom. Ottosson väntar vi nu med spänning på. Här kommer Jan Ottosson. Och då kommer han ju fortfarande att vara bäste svensk. Han har åkt i fatt och förbi Myllylä, finländaren. Synd om Ottan ska behöva dra när Myllylä hela banan. Det tycker jag är retsamt. Man ska behöva ha någon som ligger så där. Säkert så ligger han nästan på skidna på. Ja, nu har han en liten knäpp kvar där förstås, Ottosson. Och hade Mogren 18:52. Jag är inte alls säkert att han når den tiden. Nej, det gör han inte. Nej, han gör inte det. Ottosson var 5 före Torgny men har tappat det försprånget. Runt Vanzetta där någonstans. 9:10. 19:01 och 9:e plats. Och han tappar lite grann då, Ottosson, ja. Vi har alltså Botvinov
i täten på 18.29, för Polvara 18.39, Ballon Frankrike 18.44, Alsgård 18.45, femma är Desolt 18.49 och sexa är Mogren 18.52 när nu Johan Mühlegg kommer upp. Han är längst ner i backen. Där först slår klockan över till 18 minuter. Hur hade vi Mühlegg mot Botvinov senast? Han var 9 sekunder efter Botvinov hos Örjan och Christer vid 4 kilometer. Han har en bit kvar till märke där han åker, men han har fått mycket bra tid. Ja, Mühlegg är precis som väntat mycket, mycket bra med i det här loppet. Mm. 18.42 på Mühlegg och en tredje plats så här långt i loppet. Då sa vi snart på rikta in kameran på Björn Dähli. Ja. Trots att de är här redan. Här är de och Ulvang är med. Dähli som alltså var i täten vid 4 kilometer. Han var i täten där 3 sekunder före Botvinov. Titta vilken tid här. Det här kommer han också vara i ledning nu. Har ett litet riktmärke där så kommer han att vara. Ja, han kommer att leda. Han kommer att leda med en, vad ska vi tro, mindre än 10 sekunder i alla fall. Ja. Så att det är ändå ingen knockout han presterar här Dähli mot de andra. Det är nästan 10. Det är nästan 10. 9 sekunder. 18 och 20 på Dähli. Tycker det ser ut som Vegard nästan har svårt att hänga där riktigt. Nu ska vi ha 18 och vad ska vi säga 51 då va på Ulvang. Som då är sekunden före Mogren här. Ute vid 7 kilometer. Han har nästan han släppt. Han blir lite lucka där. Ja. Han kommer inte vara med. Nej, han har redan släppt. Det där täppar han inte till nu. Nej, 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 nej. Ja, ja. Alltså har en sammanfattning. Ska vi ta in Prokhorov kanske innan vi sammanfattar? Jag kanske göra det för säkerhets skull. Om det nu är så att ryssen har startat försiktigt och sen börjat få upp ångan så ska vi väl låta honom komma igenom här innan vi stänger den här stationen. Vi kommer väl att få också en resultatlista i bild så att ni själva ska kunna hänga med. Koronka kommer först. Han är en bra bit efter. Prokhorov startar alltså minuten efter. Vad hade han för öppningsfart Prokhorov? Prokhorov hade 5.38. Han var alltså bara lite före Smirnov där vid 2 kilometer. Och det är väl inte särskilt troligt att han ska dundra in på någon riktig topptid här. Koronka är redan över minuten. Oj. Efter. I så fall ska han vara här. Där är han också. Han men, har åkt i fatt Isometse, har finländaren på släp. Där är klockan 18.45. Då kommer han att komma in runt 19 minuter ungefär, Prokhorov. Då har han ändå börjat plocka in lite grann. Han kommer väl, han var 11 sekunder efter Mogren vid 2 kilometer. Kommer kanske att vara lite mindre efter nu. 19.06 på Prokhorov. Han är 14 efter Mogren här. Och inte riktigt inne i loppet. Nej. Kanske ska summera lite då, lite tendenser som vi har sett här nu då, mellan 2 och 7 kilometer. Och helt klart är ju då att Björn Dähli åker snabbast. Han har åkt 8,5 sekund för fortare än Botvinov på den sträckan. Sen är han då, Dähli alltså, 12,5 sekund före Ballard. Fransmannen som fortfarande åker alltså bra.
Och sen på fjärde plats, eller den som har fjärde snabbaste tid mellan 2 och 7 km är faktiskt Marillo de Solt. Sen är det Thomas Alsgård och på sjätte plats först Johan Myhlegg. Så han tappar lite farten alltså. Sen har vi en tid på Torgny Mogren här som säger att han är 24,5 sekunder efter Dehli i det här läget och är bara då 12:e snabbaste på den sträckan mellan 2 och 7 km. Just det, de tiderna ni hörde var alltså den fart åkarna haft mellan 2 och 7 km. Ni kan ha själva i bild sen kunnat se hur ställningen är ute vid 7 km i tävlingen då med Dehli i topp. 9 sekunder före Botvinov. Trea är Polvara, 19 sekunder efter. Fyra är Myhlegg, 21 sekunder efter. Femma är Ballon, 23 sekunder efter. Sexa är Alsgård, 24 sekunder efter. Mogren alltså bäste svensk på 9:e plats, 31 sekunder efter. Men tendensen är att Mogren tappar lite grann. Ottosson låg 12:a, har tappat ännu mer än Ottosson. Mm. Och Håland är 23:e man, har också tappat väldigt mycket efter sin fina öppning. Oh, men det är bättre att öppna lite för hårt då, och sen än att inte ens försöka från början. Här kommer Plaksonov till varvningen. Där har alldeles nyss alltså Polvara passerat på bästa tid, 40:25. Plaksonov 1:10 efter. Fjärde plats. Ganska ung kille från Liechtenstein som har skrapat ihop en del världscuppoäng den här vintern och en utvecklingsbar och intressant kille. Han fick vara med i de schweiziska mästerskapen och sopade hem en del guldmedaljer där nu i vinter. Ja, ska vi höra om Örjan och Christer har någonting intressant att förtälja uppe hos er? Har ni det? Ja, jag kan ju berätta att vi har ett fantastiskt vinterväder. Ingen enda skidåkare synes här just nu. Det blir allt glesare och glesare. Vi har bästa passertid på Gidong efter 20,4 km på 53:27. Och just nu syns alltså inte en enda skidåkare här uppe. Men folk har det ganska trevligt och mysigt här ute i skogen. De käkar och dricker choklad och står här och väntar på att det ska dyka upp någon. Men det dröjer ju en bra stund innan de allra bästa kommer. Här kommer en. Det är japanen i maj, men han är väl en bra bit efter. Ja. Jag tror aldrig Rein som ligger 2 här, tysken. Så tillsammans med Giacem Gidona och en halv minut efter, alltså 53:58 på honom. Vi kan väl säga att vi står här i något som vi kan karakterisera som väntans tider. Vi väntar på det bästa och vi väntar också på Staffan Larsson som ska vara här om en stund. Samtidigt har vi Sasaki i bild nere vid stadion som varvar efter 16,7 km. Japanen som så här långt inte gör något riktigt topplopp. Och det första riktigt intressanta namnet ner hit till varvning av de som ligger bra till är startnummer 55, finländaren Jukka Hartonen, som har varit ute i 37 minuter nu. Han var 10:e man efter 7 km. Finländaren som där hade 18:54. Det är vi de dricker, fyller på vätska.
Man dricker alltså 9 gånger normalt under en 5-milslopp och man dricker ungefär 2,5 deciliter varje gång för att fylla på den vätska man tappar, och det är oerhört viktigt att fylla på vätskan så att man inte får vätskebrist på slutet. Det är ju helt omöjligt alltså att kunna dricka tillräckligt och fylla på så att det inte minskar, men man får fylla på så mycket man kan i alla fall. Har du varit med om någon sån där riktig, att du har slarvat med drickan någon gång och känt av hur det känns? Ja, det kan man känna om fast man inte slarvar. Att man går in i den här berömda väggen och ofta när man går in i den här berömda väggen så är det inte bara vätskan som är slut utan det är näring och det är glykogen som är lagrat i muskulaturen också slut. Och då är det bara fettet kvar för att försöka förbränna för kroppen. Och jag kan säga att det brinner ungefär som sur ved om man slänger på brasan. Du har haft ett par sådana där upplevelser i femmilssammanhang, Gunde. Berätta lite hur det är och hur det känns och hur det var. Ja, det är en fruktansvärd känsla. Jag fick ju det bland annat då på femmilen i Lahti. Och det blev en lyckad utgång till sist ändå för första gången. Annars har jag aldrig, då det här händer att man går in i den berömda väggen så klappar man igenom och ungefär tappar 1 minut per kilometer åkning man har kvar. Men under den tävlingen så lyckades jag vinna trots att jag hade gått in i den här väggen. Och jag ledde mig i och för sig 1,45 då det var 5 kilometer kvar. Men tack vare att 2:an och 3:an i loppet klappade också igenom så gick det att vinna ändå. Och Mogren kom väl från 6:e, 7:e, 8:e plats någonting. Var för 3 minuter efter tror jag. Och blev 2 efter mig den gången. Det är väl enda gången jag har vunnit trots att jag gått in i väggen. Vorobjov, ryssen, är långt efter det första varvet. Bland ryssarna är det Botvinov som går riktigt bra. Han är ju näst bäst i tävlingen än så länge. Här kommer startnummer 52. Då ska de inte dröja så länge förrän Hartonen kommer. Det här är tysken Janko Neuber och här har vi ju Hartonen. De är tillsammans. Här ska vi ha vi ska inte ha bästa tid. För han var ju en bra bit efter Polvara vid 7 kilometer. Polvara var ju 3:a i loppet då, men Hartonen gör ju ett fint lopp. Ja, lite förvånande. Bättre än väntat måste jag säga. En finländare utan några stora internationella meriter. Han har ett 5-mils guld i finska mästerskap från 1990. Och går ju just nu bäst av de finländska åkarna. Åker för en plats bland de 10. Han var just 10:e man vid 7 kilometer. Han var då i tid 15 sekunder efter Polvara. Och det har naturligtvis vuxit nu. Nu är han 26 efter, men då tappar han ju i jämn takten då, Gunde. Han håller i loppet ganska bra. Ja, som jag sa, det är lite förvånande faktiskt att den hänger med så bra. Jag trodde ju då betydligt mer på framförallt Isomets och kanske Myllylä av de finska åkarna. Då undrar jag var vi har Thomas Ahlsgård någonstans. Det ska väl inte dröja så länge förrän han kommer. Startade 2 minuter efter. Här har vi norrmannen som dricker i den här lilla backen. Men han drack inte staden. Upp hela flaskan. Och i långa, lugna tag har han. Det är ju så med de här riktigt långa, stora killarna att ibland ser det inte ut som de tar i. För nej. De har sån enorm utväxling. Ja, jag brukar likna det där med. Man försöker tänka sig motormässigt och en stor V8 att den är lång, slaglän och kraftfull mot typ som Marillo de Solti. En liten japansk fyrcylindrig med turbo ungefär. En helt annan frekvens på åkningen. Det finns tvärt emot det här. Ahlsgård var efter Polvara vid 7 kilometer. Han var 6 sekunder efter. Men nu har han väl ganska goda möjligheter att matcha Polvaras tid. Han har nog i alla fall plockat in på italienaren. Det kan vi utgå ifrån. Nej, vi får väl den bästa tid, va, Gunde? Ja, det tror jag. Och vi som sitter här och kan se det här live ut genom vårt hyttfönster här ser att det går betydligt fortare i verkligheten än det gör på bilden. Hur konstigt den låter. Ny ledare i varvningen. 40:22. Thomas Ahlsgård från Norge. Christer, var han ute hos dig?
Ja, vi står här och väntar på att Staffan Larsson ska dyka upp, men vi ser honom ännu inte. Han är rätt mycket efter i det här läget. Italienaren Pozzi startade alltså minuten efter Larsson, och Pozzi passerade för en bra stund sedan på tiden 53:42. Snabbast hit ut till 20,7 är Pavel Bentz, tjecken, som har 53 blankt. Och så har Guidon också en bra tid. Guidon på 53:27. Det är de tre bästa. Här nere kommer då Staffan Larsson, och det ser lite trögt ut. Ja, det går trögt här. Staffan har varit ute i 56 minuter drygt och jämföra med bästa tiden här ute. 53:00 på Pavel Bentz. Klockan här någon meter kvar till vårt märke där. 56:22 får Mora-åkaren. Staffan Larsson är trött, det kan vi se när han passerar här alltså vid 20,7, och vi väntar nu ytterligare någon eller ett par minuter, och så ska vi ha Lasse Håland här. Då tar vi in den mycket duktige fransmannen Hervé Balland här vid varvningen. Han var ju femma efter 7 kilometer. Han var före Thomas Alsgaard då. Kommer att vara lite grann efter norrmannen nu, men han gör ju fortfarande ett väldigt bra lopp. Han har plockat in på Polvara i tid, Balland. Han var 5 sekunder efter honom förut. Nu får han 40:33. 11 sekunder efter Alsgaard och efter Polvara 8 sekunder. Nej, han har inte tagit in på Polvara, men de går ju ganska jämnt de där. Men fransmannen gör ju fortfarande ett väldigt starkt lopp. Ja, visst gör han det. Och då har vi Christer Örjan. Kommer här startnummer 40 farande fram, och där knäpper Örjan klockan. 59 sekunder bättre än Pavel Bench. 52:01 på Gianfranco Polvara här. 52:01 alltså. Stor ledning för Polvara vid 20,7 kilometer. Och Polvara startade alltså, det vet vi ju, en halv minut efter Håland, som vi inte har sett ett spår av. Då har vi Mogren ner oss snart med varvning och fått dricka. Botvinov. Botvinov som ju var tvåa i tävlingen ute vid 7 kilometer efter Björn Daly. Här kommer ryssen. Och vem är det han har med sig? Det är Nytz. Tjecken som då är 2 minuter efter i tid. Mikhail Botvinov. Tiden går mot Alsgaard. Frågan är om han klarar norrmannens tid här. Nej. Det gör han inte. Väldigt vad Alsgaard har gått fint mellan 7 kilometer och 16,7. 40:25 och andra plats för Botvinov. Lika i stort sett med Polvara, och så kommer då Torgny Mogren. Och nu vill vi gärna se en positiv tendens i loppet för Molle. Han var 30. Han var så mycket som 23 sekunder efter Botvinov förra gången. Han har gått bra nu, Torgny. Ja, riktigt, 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 riktigt bra har Torgny Mogren gått. Här har han ju plockat in massor. 40:26 på Torgny Mogren. Han är bara 1 sekund efter Botvinov. Han är bara 4 sekunder efter Alsgaard. Han har gått fortare än norrmannen ner hit. Åh, vad skönt, Gunde. Det där var roligt att se. Och publiken är med på noterna här nere, och Mogren jobbar lugnt och fint nu ut ur stadion. Och så kommer då Maurilio de Sol, som var före Mogren vid 7 kilometer, men som är efter Mogren nu med, ja, den ena sekunden efter den andra, höll jag på att säga, för att klockan stannar inte ännu riktigt på ett tag för de Sol. Han passerar där 40:40. Han är nu 14 efter Mogren, har tappat då 14-17 sekunder på Mogren från 7 kilometer ner hit till varvningen. Han har tappat det på de andra också, för att det är Torgny som har åkt bra, bör tilläggas. Har vi Vladimir Smirnov på dricka här också, samtidigt som Christer Majbäck var sin. Majbäck har alltså tagit plats bakom Smirnov i spåret, och hur långt ifrån är de? Nej, de har fortfarande en bra bit kvar. De är inte inne här i den här sista lilla nedförsbacken än, utan de har ganska långt kvar. Det ska de ju ha. De var ju en bra bit efter redan förut. Men oj, vad roligt att Mogren nu har börjat åka så bra. Ja, det var det verkligen. Och nu är ju tidsavstånden minimala där uppe. Alsgaard leder alltså
2 sekunder före Botvinov. Olvera är 3 sekunder efter och Mogren är 4 sekunder efter. Och femma är fransmannen Ballon 10 sekunder efter. Då är det ju väldigt spännande att se så småningom vad Mühlegg och framförallt Daly har gjort på den här biten av banan. Då har vi Smirnoff in för passering vid 16,7 här. Med Christer Majbäck hängande i bakhasorna. Smirnoff har inte mer än 14 sekunder efter Mogren ute vid 7 kilometer. Nu är det mycket, mycket mer. 41,09 på Smirnoff. Som nu är 34 plus 9,43 efter Mogren har tappat massor. Ja, vi vann sätta in här också. Men vi kanske ska poängtera där då att vi tyckte att Thomas Alsgård hade också fruktansvärt bra från 7 km till 16,7. Men vi har en svensk, Torgny Mogren, som har 3 sekunder snabbare ändå. Ja, Mogren har än så länge åkt snabbast av alla i den här delen av banan. Då väntar vi med lite bävan här på Mühlegg och Daly. Ja, det ska bli fruktansvärt spännande. De här tendenserna är ganska intressanta att se, tycker jag. För att, som sagt, ja, det är i och för sig långt de kvar än. De har 2 varv kvar. De har här hakt och snart ett varv allihopa. Vantsetta, 41,21. Så kommer Ottosson. Släpande på sin finländare fortfarande, ja. Mühlegg. Ottosson var 9 sekunder efter Mogren. Vid 7 kilometer, men tiden mot Mogren har ju redan gått ut här för ganska länge sedan, så att Ottosson har tappat rejält på Torgny, men som sagt, alla än så länge har tappat på Mogren. Jajamän. Men klockan tickar iväg så långt så att vi väl börjar kunna ana att det är bara Torgny av svenskarna som kommer att få en toppplacering i det här loppet. Ja, det kan vi göra. Det var lite konstigt där ett tag, för att mellan 2 och 4 kilometer så tappar Mogren lite grann konstigt på något sätt. Och då åkte just Janne Ottosson hem till fort. Vi får snart vara beredda på att vi har en Johan Mühlegg från Tyskland på väg in i stadion här också. Jag ska sätta mig så jag ser ut här genom hyttfönstret. Vi har Janne Ottosson i bild. En och 43 på Otto. Här har vi Mühlegg. Men jag ser långt uppe här i stadion också. Tyvärr 2 redan. Normen som heter Björn Daly och Vegard Ulvang in i stadion också. Mühlegg 40,36. Han är nu, mina damer och herrar, 10 sekunder efter Torgny Mogren. Ja, han har bara 6:e tid då, mellan 7 och 16 kilometer. Och här kommer Björn Daly och han har fortfarande Vegard Ulvang med sig. Det är jag imponerad av, Vegard hänger på där. Ja, Ulvang får ju en drömresa här bakom Daly. Hur mycket var Daly före Mogren vid förra passeringen? Ja, han var 32 sekunder före Torgny. Och här är ju en klar ledning på gång för Björn Daly. Och vad mycket norskt vi kommer att ha i toppen av prislistan. Men han åker som det skulle gälla 15 kilometer, tycker jag. Han jäktar på. Det tycker jag att Torgny åkte mycket, mycket större. Och 39,53. På Björn Daly och på Ulvang 40,23 och 3:e plats. Och det är just nu Norge i toppen på listan. Och Torgny Mogren på 6:e plats. Men då vet vi att tendensen är den att Torgny Mogren åker fort. Men han åker ju ändå inte lika fort som de här båda norrmännen gör. Nej, det gör han inte. Men det är en stor skillnad. Men man ska då tillägga, tycker jag i alla fall, att Torgny har bara tappat då 2 sekunder på Björn Daly från 7 kilometer till 16,7. Så Torgny åker jämnt i princip nu då, istället för att som tidigare hade tappat en halv minut så pass tidigt. Då blir det intressant, Gunde, att se om din iakttagelse om jämförelsen mellan de bådas åkstilar och deras bådas ansträngningsgrad, om den kommer att hålla här längre fram. För att jag måste ju hålla med dig, det såg väldigt lugnt och fint ut när Torgny kom.
såg att Björn Dähle försökte få fram Vegard Ulvang också dra här efter varmningen, men det ville inte Vegard. Han har fullt på att hänga med där. Han kommer inte att få någon hjälp av Vegard. Tror jag. Där såg vi alltså Polvara i bild vid 23 kilometers passeringar. Där han går in på bästa tid med timmen jämnt. Men vi kan ju titta då på lite tider igen här vid 16,7 kilometer. Och vi har alltså en överlägsen ledning där i Björn Dähle. Och sen har vi alltså inom 10 sekunder 7 man på, från andra till sjunde placeringen. Så det är oerhört jämnt sen. Prokhorov på väg in i stadion. Han har långt, långt kvar. Och när Prokhorov har passerat så kommer vi att få en resultatlista i bild vid 16,7. Då ska vi göra den slutliga summeringen där. Men vi kan ju återigen trycka på det här att Torgny Mogren ligger sexa och är på väg upp. Han var ju bara nionde man vid 7 kilometer och har alltså åkt riktigt fort. I stort sett åkt jämnt med Dähle och Ulvang ner hit till stadion. Vad jag sa det där med att åka stort och så här så tror jag kanske inte det kommer märkas redan. Utan det är på sista varvet och man kan åka lite sparsammare så man får nytta av de här krafterna på slutet. Och... Då ska vi se Ahlsgård ute hos Örjan vid 20,7. Ja, Thomas Ahlsgård har några meter kvar till vårt märke, men han kommer få stryka av Polvara här. Han kommer slå Finnen Hartonen som ligger tvåa. Men han kommer att vara cirka, ska vi se här nu, han är 18 sekunder efter Polvara, 52 och 19 på Thomas Ahlsgård. Polvara leder 52,01. Titta på hans åkningar du, visst börjar han tröttna lite grann, ser lite sliten ut. Lite grann, Polvara hade bättre tempo i den här backen i alla fall. Polvara snabbast hit ut alltså vid 20,7. Tid på Lasse Håland som passerat tidigare också, 54 och 14 ganska långt ner av de som har passerat. Men nu väntar vi alltså med stor spänning på Mogren. Då har vi summeringen här vid 16,7. Just det, med Björn Dähle i klar ledning. 29 sekunder före Thomas Ahlsgård som sen har tappat lite vet vi. 30 sekunder före Ulvang som åker med där. Och sen var det alltså Botvinov, Polvara, Mogren, Ballon och Mühlegg i tur och ordning. Ganska tätt mellan dem. Och sen ser ni själva då Desolt, Nia, Hartonen, Tia och så vidare. Majbäck, 17:e plats är nu näst bäste svensk. Ottosson är på 20:e och Håland på 23:e plats. Men de är ju i tid långt efter. Ska vi gå över till Christer och Örjan igen och Ballon är på väg dit. Ja, vi såg just fransmannen Ballon passera på 52.04. Då är han alltså 3 sekunder efter Polvara och han var 8 sekunder efter i varvningen. Så Ballon är den som går fortast hittills. Ja, han är alltså 15 sekunder före Ahlsgård. Ja. Det är ju en mycket intressant iakttagelse. Det tyder också det på att det är norrmannen som börjar se sliten ut och tröttnar i spåret. Det var väldigt gunder för då har alltså Ahlsgård tappat 15 plus 11. Han har tappat 26 sekunder på fransmannen från stadion ut till 20,7. Ja, det har han gjort och i och för sig är lite stigningar här från varvningen. Och just den här varvningen här i Falun är jobbig. Och den har tydligen varit väldigt jobbig då för Thomas Ahlsgård. Väldigt vad han åker upp och ner. Vi trodde ju han hade en positiv tendens när han plötsligt hade åkt upp sig till andra. Och så nu så har dalare ner igen. Ja. Är det orutin som avspeglas i sådana svängningar? Ja, skulle kunna vara det. Han är ju ung och har väl framtiden för sig. Vi är alltså vid 23,7 kilometer igen. Just det. Sasaki, japanen. Ja, vi har väl intressantare killar vid 20,7. Ja, vi står här och väntar på Botvinov, startnummer 65. Han kommer först i det här gänget av tre åkare. Botvinov som alltså vid varvningen var sekunden snabbare än Mogren. Men Mogren kommer här nere med sin startnummer 66. Mogren fortsätter att gå väldigt bra i spåret. En härlig, ledig stil och han ser inte ut att vara trött utan det är pignan klättrar upp här vid 20,7 kilometer. Och tiden på Mogren blir 51 och 55. Han är alltså 6 sekunder före
Polvara. Och skillnaden mellan Mogren och Polvara i värvningen var ju den att Polvara ledde med en sekund. Och tiden då på Botvino blir 52:13, en tredje plats här så här långt. Då har ni väl snart det sålt hos er också, grabbar? Det sålt kommer här nere, ja det gör han. Men har alltså tappat också han på Torgny Mogren. Det sålt startade ju 30 sekunder efter, men har tappat. Och när Örjan strax... Det blir 52:14 på det sålt. 52:14, då är en fjärde plats här, 19 sekunder efter Mogren. Då har han tappat ytterligare 5 från varvningen och ut dit, men han åker fortfarande... Ganska bra ändå det sånt. Jo, men det ser ut som det går fruktansvärt fort, men det är steglängd som är 1/3 decimeter någonting. Innan vi lämnar det här så kan vi då tillägga här att Myhlegg åker sakta in till varvningen här. Mogren åker däremot mycket bra. Och Ballard också, relativt bra han också. Då har vi... Vid 23,7 är det ännu inte några av de riktiga storfräsarna. Det är bara Polvara som har passerat där och de andra intressantaste. Vi väntar där på Hartonen, startnummer 55. Och det dröjer väl också ännu en stund innan Myhlegg och Däli kommer ut till Christer och Örjan där vid 20,7. Men vad roligt att Torgny såg så rapp ut. Hoppas han har det här klippet som han pratar om nu tillbaks i benen. Sjätte plats alltså i varvningen. Men sen dess har han alltså passerat Thomas Ahlsgård och han har passerat Polvara. Och ska väl då alltså vara sämst 4 där ute. Ja, men det som är mest intressant är tendensen i det här läget tycker jag. Smirnoff. Ute vid 20,7 kilometer, Vladimir Smirnoff, där knäpper vi honom. 52:48, en sjunde plats här så här långt för Smirnoff. Och då han är 53 sekunder efter Mogren här då. Och då väntar vi alltså på Ottosson om en stund, men här kommer ju också Christer Majbäck. Men det går inte alls så fort för Majbäck i det här loppet. Då tar vi kanske istället, ja... Okej, ta in Majbäck. Ja, vi tar in Majbäck och så att ni får hans tid precis vid passeringen. Han passerar nu. 53:49 för Majbäck. 53:49, varsågod. 12 är så långt. För då har vi Hartonen ute vid 23,7. Och då har vi en... Ny tvåa, ja. En 00:32 noterar vi på Hartonen. Och han är då 32 sekunder alltså efter... Och han har fortsatt att tappa lite grann på Polvara, men har ju fortfarande ganska bra stil i sin åkning. Och det är ju inte något ras på något vis, utan han åker väl ganska jämnt, vad det verkar. Tionde plats har han alltså legat på i de två senaste kontrollerna. Det blir spännande att titta nu här då Vegard Ulvang och Björn Däli kommer till Örjan och Christer. Då lär ni hojta till så vi... hörer i tid. Och sen om Johan Myhlegg och tappar ytterligare som han hade gjort mellan 7 och 16,7. Om det är fortfarande lika upp till 23 kilometers passeringen. Eller 20,7 ska jag säga. Mogren har ju faktiskt passerat också Botvinov. Ja. Det är nog faktiskt så att vi ganska säkert har Mogren uppe på medaljplats nu vid 20,7 kilometer. Ja, vi väntar lite. Men här har vi en trött Thomas Ahlsgård. Oj. Här kommer Ahlsgård, ja, vid 23,7 kilometer. Han hade ju tappat mot Polvara redan hos Örjan och Christer vid 20,7. Han var 18 sekunder efter Polvara då. Och nu har tiden gått ut. Jämfört med Polvara, han kommer vara mer efter nu. Och jag tror här att Ahlsgård kommer att tappa rätt så många placeringar. Här kommer nu Johan Myhlegg och ni ser att han har passerat Jan Ottosson som ligger
precis i bakhasen har Mühlegg får i tid. 52,20. Han är 25 sekunder efter Mogren och Mühlegg ligger sexa här. Och då har alltså Mühlegg tappat 15 sekunder mellan varvning och passering, 20,7 sekunder. Så att tendensen håller ju i sig, och här nere kommer nu Björn Dehli och här kommer Vegard Ulvang. Och nu är det intressant med klockan. Fortfarande så hakar alltså Ulvang på Dehli. Jag tycker att Dehli ser via. Det är svårt. 51,20 på Dehli. 51,20. Han är då 35 sekunder före Mogren här. Och lägg där till 31 sekunder för Ulvang. 51,51 på Ulvang. Som då är 4 sekunder snabbare än Mogren som är 3. Då har Dehli gått något par sekunder snabbare än Mogren i det här partiet också. Men Mogren går nästan lika fort som norrmannen gör. Ja, jag tycker att Toyn åker ett, som jag sa tidigare, ett mer energisparande tempo. Lugna tag och långa tag istället för som Dehli jäkta på. Nu har vi en ny ledare. Knapp ledning, ja, för RV Balland ute vid 23,7 kilometer. Han har passerat Polvara, var ju en bit efter Polvara både vid varvningen och vid 20,7. Men det är en jämn kamp de två emellan. Men mina damer och herrar, vi har i detta ögonblick Torgny Mogren på medaljplats i det här loppet. Ja, oh, skönt. Och skönt. Vad vi har kunnat se, Gunde, så verkar han ju också pigg och fräsch och åker fint. Ja, det tycker jag. Och som jag sa, jag tycker han åker snålare och åker mer energisnårt än vad Björn Dehli gör i det här läget. Och det är nog så viktigt när de kommer att komma här sista varvet. Det är då han kommer att få valuta för det. Och snart ska vi ha Mogren här. Se vilket tåg det är där nere i skogen. Nej, var det han där, tror jag. Var han med i den där tåget? Det var något vitt i alla fall, tyckte jag. Här. Där är han. Han åker där förbi kommer tåget. Han, ja. Nu ska han svepa förbi de här killarna. Han är nästan i kapp Botvinov nu. Jajamensan. Torgny Mogren går jättefint för att tala Smirnoff-språk. Ja. Nytt ligger emellan där. Hoppa förbi han och sen ligg bakom Botvinov här ett litet tag och vila upp det. Och sen sopa på ett ryck så det blir av med han sen, så slipper släpa han sen. Mogren var 9 sekunder före Balland senast hos vid 20,7 kilometer. Och han kommer nu att vara mer före Balland. Han har gått ifrån fransmannen ytterligare och Mogren håller bra, fin, härlig fart i spåret. Vi stannar klockan på 59,50. Det är lika, 9 sekunder också. Det blev inte mer nu. Nej, men jag menar, han ligger här och vilar upp sig nu för att sova på ett ryck och åka förbi de här. Sen. Och Botvinov fick då en 0,017 och just nu fjärde plats. För ryssen. Det är sålt nere i backen. Han var 19 efter Torgny senast. Prata med ledarna till och med. Det är sålt. Matchar honom mot Botvinov. Som han bara var en sekund efter jag senast. Nu går det sålt ganska så snabbt i spåret. Tag in någon sekund till. Han har gjort det. 0,013. Då har han gått aningen snabbare än Torg nu då. Upp hit. Kan det vara så också, Gunda, att det här banavsnittet som sen nu är från 23,7 och ner till stadion är att som passar Torg nu bättre? För han tog ju väldigt mycket där. Eller att han har fina skidor. Ja. Att, det kan vara lika stor skillnad på skidorna nästan i det fallet, för att det är ganska mycket utförskörningar och sådana fina glidpartier som man har bra nytta av att ha fina skidor i. Men det var spännande det här. Och det är ju nu då som om verkligen Vegard Ulvang orkar hänga på Björn Dehli hela tiden här. Gör han inte det så då kommer han ju åka kana neråt helt säkert. Prislistan. Nu har vi i alla fall Vladimir Smirnov på väg upp till 23,7 kilometers passering här. Han är en bra bit kvar till sträcket där. Han kommer fortfarande inte att ha
med toppplaceringarna att göra. Men det är lite bättre fart på i alla fall än det var från allra första början. Frågan är om man hinner komma med in i loppet igen. Det var en väldigt avvaktande öppning. Sen har han väl börjat åka relativt sett bättre. Den saken är klar. En 0054 noterar vi på Smirnoff. 8 där och han var 12:e man vid 16,7 km placeringen i varvningen här till första varvet. Då vet vi att han kommer att få Myhlegg, Dähli och Ulvang före sig också. Ja, så det är ungefär samma. Så att det är ungefär samma litet avancemang kanske på gång för Smirnoff som har hakat av Majbäck. Det visste vi redan. Där har vi en trött Christer Majbäck. Bakom honom kommer istället Vanzetta som ju går snabbare. Christer inte i den form man skulle ha varit under VM i Falun här, utan har det enormt jobbigt just nu. Trettonde plats så här långt, kommer alltså att droppa ytterligare. Han var 17:e vid 16,7 km passering med Christer. Där har vi Vanzetta då. Då blir det bättre tid när Vanzetta är en bra bit efter Smirnoff till exempel och just nu 10:01:33. Janne Ottosson snart upp till 23,7. Ja, och sen står det inte på Johan Myhlegg får vi slå klockan på istället. Just det. Start nummer 75 får du slå in där. Hoppas på att Janne hakar på. Snart timmen för Myhlegg. Målen hade 59:50. Just det, här kommer Myhlegg. Långt efter Mogren var han senast då. Han var 25 sekunder efter Mogren. Sist det begav sig nere vid 20,7. Men han var ju bara 10 sekunder efter vid varvningen. Men Myhlegg har ändå en tendens att han tappar. Är väl någonstans runt 10:e plats i loppet just nu. Och så ser ni där, längst ner i backen kommer Dähli och Ulvang fräsande. Oj. Vad sa vi? 25 sekunder var Myhlegg efter Mogren senast. Och det är ute nu. Han har inte tappat mycket, han har tappat... Vadå, 5 sekunder ungefär. Lite mer på Torgren, 0021. Men jag är imponerad av Vegard Ullman som iglar sig fast vid Björn Dähli så bra som han gör. Jag såg att ena pjäxan på Vegard Ullmans högra fot hade åkt upp spännet. Jag vet inte om det han har någon varför det har hänt. Men... Här kommer de. 59:14 noterar vi på Dähli. Som då leder med 36 sekunder nu. Det var väl något liknande senast han var före Torgny. Det var 35 då. Han var fortfarande ganska jämnt. Han tar någon sekund hela tiden norrmannen. Men mer är det inte. Det är inte kört den gången. Nej. De var över ett varv och åka. Det var inte halva loppet. Inte ens det kört. Lugn, Jakob. Och då noterar vi 59:45 på Ulvang som fortfarande är tvåa i loppet och som håller de där Mogren de där 5 sekunderna bakom sig. Men det är ju frågan om ifall Ulvang kommer att orka hänga med Dähli hela vägen. Det är ju inte helt säkert. Han har till och med risk. Han har till och med knäppt sin pjäxa igen. Alltså. Han har lite kraft kvar ändå. Inte. Jag vet inte varför han kanske hade knäppt upp den på flit kanske för att få mer blod till fötterna. Om man spänner åt för hårt så kan det bli blodstopp i foten helt enkelt. De Solt klättrar sakta uppåt. Vi är nu uppe på 6:e plats i loppet. Botvinov tappar lite och är 7:a. Och fransmannen Ballon är 4:a, Gunde. Ja, det är ju den stora överraskningen. Verkligen stora överraskningen. Jag trodde inte Botvinov skulle vara med så bra heller som han är. Faktiskt. Och finländaren Hartonen håller stilen, är på 9:e plats. Ahlsgård har tappat och är nere på 10:e.
Damskin har långt inte efter någonting som helst med några toppplaceringar att göra i det här loppet. Tänk Alsgård som var tvåa ner i varvningen har rasat ner till tionde plats på bara en 7 kilometers åkning. Men han såg trött ut också. Ja, kanske ska notera då att det är som du säger oerhört små differenser då mellan, ska vi säga, 16,7, alltså varvningen här, och upp dit Koronka på väg nu vid 23,7 kilometer. Alltså har Torgny tappat 2,6 sekunder för att vara helt exakt. Och Ballard har faktiskt också bara tappat 5,6 sekunder. Däremot den som har tappat mest är väl Johan Mylegg, 23,5 sekunder. Och Alsgård, ja, som bara har 17 tid där, 52, men honom kan vi nog räkna bort ifrån placeringar bland de 10 bästa. Ja, det tror jag kan göra. Korunka! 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 Smirnoff just nu uppe på 11:e plats har väl möjligheter att kanske avancera lite grann till. Men det vi har vetat om Smirnoff sen förut, att 5 mil ännu inte varit hans distans, det förstärks ju idag, Gunnar. Ja, tyvärr, men jag tycker inte det ska behöva synas på den första 2 kilometerna. Nej, som han gjorde. Så. Men han verkade inte ens försöka riktigt. Här ställningen vid 23,7 kilometer. Björn Dähli leder före Vegard Ullvang. Det skiljer ungefär halvminuter mellan dem. Torgny Mogren på bronsplats 36 sekunder efter. Sen var det Ballon, Polvara, Desolt, Botvinov och Mylegg i tur och ordning. Och här har ni sen fortsättningen på listan. Där vi alltså inte har någon mer svensk förrän på 17:e plats. Där Ottosson nu återigen näst bäste svensk. Majbäck in 19:e som trea bland svenskarna. Polvara då inför andra varvning. Italienaren som för en hård kamp med fransmannen Ballon om placeringarna just efter de tre medaljörerna. Fransmannen hade ju passerat italienaren med en sekund uppe vid 23,7. Gianfranco Polvara kommer att ta stor ledning. Det ska han naturligtvis göra. 1.22.26. Noterar vi på italienaren. Som alltså är femte man i tävlingen uppe vid 23,7 kilometer. Polvara var alltså 7 sekunder före Ballard här vid förra varvningen. Tendensen är då att tröttna lite grann på Polvara kanske. Jämfört med Ballard i alla fall. Ballon, det dröjer ett bra tag innan Ballon kommer. Vi ska dessförinnan då ha Hartonen, finländaren. Men här just så blir det ett litet vakuum så att säga i tävlingen. Lars Håland kommer här. Är alltså passerad av Polvara som startade 1,5 minut efter. Och det är väl ändå, Gunde, inte helt förvånande att Håland inte riktigt orkar en 5 mil ännu. Han har haft lite problem med sjukdomar och sånt där under säsongen. Och det har varit en tendens i en del tävlingar också i kortare lopp att han har legat bra med i början och sen tappat. Ja, han har ju haft motigheter även i fjol med skador och så här. Så är det kanske inte riktigt igång. Vi såg utanför våra tvittfester också att Staffan Larsson varvade ut på sitt varv här, sista varvet. Håland startade 4 minuter efter och alltså kört in en 3,5 minut ungefär på Staffan Larsson. Som, ja, ingen av dem gör något topplopp idag. Det är bara Mogren som åker riktigt bra, svenskarna idag. Det har vi redan konstaterat och det får vi väl förstärkt nu. Håland är själv då 3 och 13 efter. Ja, Torgny Mogren, han har tagit medalj i 3 världsmästerskap i rad på 5 milen.